glada. Och alla andra också. Innan vi går till dagens ämne så vill jag tacka alla som prenumererar. Jag vill även tacka de som med jämna eller ojämna mellanrum donerar pengar till den här kanalen på olika sätt. Och om du inte redan är prenumerant, så tryck på prenumerera-knappen, tryck på gilla, tryck på dela, kommentera, tipsa en vän eller en släkting och följ mig på alla plattformar. På YouTube, på Swebtube, på Rumble och följ mig på Substack. Det finns en länk till mitt Substack-konto i det fastnålade inlägget i kommentarfältet på YouTube och i beskrivningen av videon på Swebtube och Rumble. Och när du följer mig där så betyder det att du får ett e-brev varje gång som jag lägger upp någonting på någon plattform, eller om jag skriver ihop någonting eller publicerar lite bilder, som jag också gör ibland. Som jag allt det här sagt, låt oss gå till dagens ämne. Jag tänkte vi skulle tala lite grann om Mikael Odenberg. För några dagar sedan så skrev Mikael Odenberg på Facebook under rubriken "Det är dags att sluta jamsa. Putins angrepp på Ukraina är exempellöst. Vi får gå tillbaka till 1938-39 för att finna en motsvarighet. Men trots att Europas och världens framtid står på spel så verkar det som om poletten inte riktigt har trillat ner. Det finns två sätt att hantera internationella övergrepp, militära eller diplomatiska." Och sen skriver han en massa som jag inte tänker läsa upp just nu. Och sen kommer han så småningom med förslag till diplomatiska sanktioner. Ja, han skriver lite innan, vi tar lite grann då. "Sluta fundera över om sanktion drabbar vanliga ryssar. Det är tyvärr ofrånkomligt, men drabbar de mindre än hur de vanliga ukrainarna drabbas idag. Sluta fundera på om sanktioner kan stärka banden mellan Ryssland och Kina. Det är en risk, men den är underordnad." Ja, och lite till, men det hoppar vi över. Och så skriver han som förslag till diplomatiska åtgärder: "Kasta omedelbart ut Ryssland ur Swift. Inför totala handelsembargon mot Ryssland. Upphäv uppehållstillstånden för alla ryska medborgare och utvisa dem, oavsett om de är oskyldiga studenter, hyggliga turister eller korrumperade oligarker. Samt stoppa allt idrottsligt och kulturellt utbyte med Ryssland." Jag tänkte vi skulle uppehålla oss vid den här delen där han skriver: "Upphäv uppehållstillstånden för alla ryska medborgare och utvisa dem, oavsett om de är oskyldiga studenter, hyggliga turister eller korrumperade oligarker." Odenberg nämner inte hur han nämner inte som exempel ryska medborgare som är gifta med svenska medborgare och som har barn med dem. Ska de också utvisas, Mikael Odenberg? Jag utgår ifrån att du tycker det, eftersom du skriver "alla ryska medborgare ska utvisas". Så utgår jag ifrån att det är så du tycker. Har du verkligen tänkt igenom det här, Mikael Odenberg? Och utöver detta så skulle jag vilja fråga Mikael Odenberg, jag hoppas du tittar, om någon känner Mikael Odenberg så tipsa honom om den här videon alltså. Så skulle jag vilja fråga Mikael Odenberg, gäller det här bara ryska medborgare? Eller gäller det även exempelvis marockanska medborgare? För att med tanke på att Marocko då anses ockupera Västsahara, gäller det nigerianska medborgare eftersom kristna förföljs i Nigeria? Gäller det turkiska medborgare eftersom Turkiet bedriver krig mot kurderna? Som exempel, gäller det kinesiska medborgare med tanke på att Kina nu är Rysslands bästa vänner, med tanke på vad Kinas regim har gjort mot folket i Hongkong, med tanke på att Kina hotar Taiwan, med tanke på hur Kina behandlar sina minoritetsgrupper? Eller Mikael Odenberg, är det så att du säger det här för att du vill låta tuff, du vill spela stark ledare och just nu är det opportunt att angripa ryska medborgare oavsett vilka de är och vad de gör? Är det så himla smart, Mikael Odenberg? Jag tycker inte det. Ska man straffa alla medborgare för vad landets regim gör? Man kan visserligen i någon mening resonera kring
att folket har valt sin ledare. Jag vet inte i hur stor grad man kan säga att det stämmer i Ryssland. Men jag brukar ju säga att systemet bygger på folkets tysta medgivande. Så det är klart att om tillräckligt många skulle tröttna på till exempel Putin så skulle han falla oavsett vilken slags regim man ska anse att Ryssland har. Men kom igen nu, Mikael Odenberg. En rysk entreprenör som bor i Sverige som inte är en oligark och som aldrig har begått några brott, snällt betalat sin skatt och varit allmänt skötsam. En ryska som är gift med en svensk som har barn med honom, eller för den är en ryss som är gift med en svenska och har barn med henne. Eller ryska studenter som inte ligger i det svenska systemet till last. Och som för all del kanske är Putin-motståndare. Tycker du verkligen, Mikael Odenberg, att alla de här ska utvisas? Tycker du, Mikael Odenberg, att kollektiv bestraffning är en bra idé? Ibland kan det ju vara nödvändigt kanske. Men är det verkligen det just nu? Är det här verkligen rätt väg att gå, Mikael Odenberg? Jag tycker att det här låter som en oerhört dålig idé. Och jag antar att det här helt enkelt handlar om att just nu är det opportunt att ge sig på ryssar, oavsett vad de tycker om kriget i Ukraina, oavsett vilka de är eller vad de gör. Och jag tror inte, men jag kanske har fel, jag hoppas Mikael Odenberg svarar. Jag tror inte att Mikael Odenberg hade applicerat samma resonemang på till exempel marockanska medborgare, eller turkiska medborgare, eller nigerianska medborgare. Eller kinesiska medborgare, eller valfritt annat land där regimen kan anses, där regimen antingen ockuperar andra länder, attackerar andra länder, eller förtrycker minoriteter, eller någonting annat kriterium som man kan tänka ut. Så, jag tycker det här var väldigt dumt skrivet av Mikael Odenberg, och det är vad jag har att säga om den här saken. Tack för att du har tittat. Berätta gärna i kommentarfältet vad du tycker om Mikael Odenbergs förslag. Och vi ses i min nästa video. Ha en bra dag tills dess.